delen utav straffområdet eller någon gång mot mål, vilket det gör. Och kvar i spel, Kjellqvist. Och slå undan sådär. Johan Larsson med vänster! Första vänsterskottet han försökte med var helt misslyckat. Det andra här i den andra halvleken, det var hyfsat men ändå över. Tredje gången, gilt. Ja, vilket jäkla skott alltså. Ja, vi står rätt i linje också. Ja, det är Anders Svensson går upp och stör Kjellqvist. Kjellqvist boxar ut. Johan Larsson tänker, men jag drar till rätt upp i krysset. Och det svåra med det där är att den är en bit upp också, så han får nästan hoppa upp och ta skottet. Men som han träffar! Som han träffar! Ja, kandidat på årets mål. Kjellqvist står ju, han står bara still och undrar, vad var det?